kom på det alldeles nyss bara för några sekunder sedan också att man kunde ha, jag visste det innan också, men på några sekunder och för några sekunder sedan att man kunde ha, du vet de här bänkarna som ser ut så här och så är det för sit-ups. Man gör sit-ups. Så kan man bara ha så här. Så. Och så fastlåsning med fötterna. Pekar upp på fötterna. Kan du göra sit-ups? Funkar det också? Eller från här. Eller från härifrån. Så. Bara så de kan lägga hälarna i någonting och så göra sit-ups. Backen funkar bra. Det var någonting. Vad var det för någonting? Just det. En pinne kan gå ut här också. En pinne kan gå ut här. På den här linjen. Pinnen kan gå ut här, man kan ställa de olika, olika, så kan man ha bena under. Och så kan man köra rygglyft uppåt. Då gäller det att det är vadderat väldigt bra här. Samma det också gäller kudden. Om man till exempel ska ha den här, så ser den kudden ut så här. Den ser ut så där. För om man ska stretcha till sin ben, så ska det vara mjukare kant här. Och så kan man stretcha sätesmuskeln. Man lägger benet så. Och så. Och då kan man ha också ha man kan ha två pinnar. Man kan ha två pinnar som går ner så här som man kan sätta fast överallt på buren. Det ska vara lite sådana grejer som man kan sätta fast på buren. Så kan man hålla i handtagarna och dra ner stretchingen. Sätta smuskeln. Funkar också. Så det var det jag ville tillägga.